Välkommen till Yukomi AB, din garanti för ett tryggt boende. Vår vision är att vara en ledande totalentreprenör för bostadsrättsföreningar i hela Storstockholm. Vi utför grundliga besiktningar och skräddarsydda stambyten. Totalentreprenader är vår specialitet och vi tar gärna fram ett helhetskoncept för er bostadsförening. Med över 70 års erfarenhet inom branschen är vår organisation effektiv, modern och resultatinriktad. Kontakta oss och berätta vi mer.